Hej, välkommen till Swedish Vloggers. Vad säger du, vad har vi hittat här? Gärdersholm, Holme. Mm. Det ska vara lite... Det kan vara några fornminnen. Ja, det vi mest har sett lite grann här som ni får se. Det är lite, vet du, jordbruksmaskiner har vi sett mest. Ja, väldigt mycket jordbruksmaskiner. Det ser ut som gamla mordredskap eller tortyrredskap. Det känns inte så säkert gamla detta. Nej, man ser en sån här. Förstår man hamnar i vägen för en sån här. Ska man inte ha många minuter kvar. Nej. Den där vagnen såg ju lite mindre farlig. Det är sån som man ska lägga, man plockar och lägger ut på taket sen. Nej, det kan bara vara en dombil. Det ska ju vara någon vagn efter. Mm. Och den här grejen vet inte tusan vad det är för någonting. Undrar om det är en gammeldags ditch witch eller något sånt där, men om ni vet vad det är för någonting får ni gärna kommentera. Den såg farlig ut i alla fall. Det är en sån där högaffel, eller vad du nu ska föreställa. Otroligt! Det här är vi tekniskt kunniga på det här. Ja, ska ni snart få se lite traktorer. Ja, vi börjar väl här med den här traktorn. Munktell motorvält. Jätteapparat. Uppenbarligen tillverkad i Eskilstuna. Ja, samma sak här. Det var inte mycket säkerhetsdetaljer. Skulle man hamna i vägen så har man inte många minuter. Här är en Fordson. Också en traktor. Lampan ser det lite. Det här så annorlunda ut än vad de gör nu idag? Nej, det här börjar likna en vanlig traktor. Det är den konserven som är lite äldre. Ja, en konservburk. Men det är mest för att det inte ska komma vatten ner av gasningsrören. Troligt häls. Ja. En korvburk från ditt häls som skyddar varmvatten eller avgasningsröret från att bli fullt med vatten. Det här var också en sån. Det var nog liknande den där som vi filma där borta. Jaha, det otroligt kanske farlig pinne. På det. Ja. Undrar om de funkar de här gamla maskinerna. Det var en Munktell till. Munktell typ 2. Undrar när de slogs ihop med Bolinder. Det här är som man förväntar sig av en traktor. En stor jättejärnklump. Med lite styrning fram. Det kommer inte rösta. Mm. Nu heter den ju BM. Uppenbarligen då 1949. Så var Bolinder med i spelet. Den där såg inte snäll ut heller. Det var riktigt fint här. Mm. Det här då, ska det vara någon form av ånga? Jäklar, vilket rör. En pinne rakt upp där. Och jättestor, det ser ut som en ångpanna. Otroligt stor var den. Det är såhär lok eller vad? Det är ånga bara. Det sitter ju en dragstång här så jag vet inte om man ska dra den på något sätt. Det ser också ut som någonting som ska dras. Också någon form av apparatus. Den ska också dras för den har ju också en dragkrok. Hundestel. Eller hundestel. Jag vet inte vad det är. Nej, jag vet inte. Semidiesel. Redan då, 1959. Mm. What? Vad fint, det var en miljömaskin jag hade då. Kommer från en dansk båt.
Var det båtmotorn alltså? Oj, vad gör en sån här apparat? Ni som vet vad de här grejerna är kan ju kommentera. Jag skulle inte lista ut det. Den här ska ju driva någonting, för det här är ett långt drivbälte, det ser jag ju. Men... råoljemotor. Storebro. Mm. 1930. Ja. Någonting skulle drivas. Nutellsburkarna, vad populära på det. Ja. Men som sagt, det är från vattenskydd. Mycket grejer där. Den där traktorn tror jag inte ingår i museiverksamheten. Den är ovanlig. Du, jag vill inte behöva redigera bort numret på den. Nej, får du klippa bort den då. Båten brukar inte sitta där fram på. Så där. Och en vagn. Var det där en stenkross? Ja. Ja, det är diverse. Ja, ska vi gå och se vad vi hittar härnäst. Och en traktor till. Från det här hållet. Ja, här ser vi Jebedajas alla plogar. Eller? Det ser ut såna handplogar som man drog efter djur. Jag vet inte om ni är här i bakgrunden, men här vatten här i bakgrunden. Mm. Jag försöker komma närmare. Det ser också ut som en farlig grej. Vilken väd. Nu får man hålla fingrarna i styr. Inte undra på att bönderna skadar sig, inte alls fingrarna kvar. Förstå vilken otäck apparat. Ja, vi såg ju på... Kolla den där spetsen bara. Vi såg ju på... Det kan vi rekommendera, den säsongen av Clarkson, vad heter den? Clarksons farm. Där syns de ju upp bönderna. Där skrev de ju upp bönderna vilka skador de hade fått. Mm. En minikraftverk ser ut som. Ja. Men jag tror att det var där som skulle vara där. Aha, det var där som skulle vara där. Nej, det är sant. Jag vet inte varför. Men då det här får inte. Nej, varför de inte har dem igång. Jag byggde en jättelång ränna här. Gud, vad fint det är. Det är jättegul. Det är den fanen. Mm. Syns inte så jättebra på kameran. Det är som en liten fas. Undrar om det är en kraftstation då, eftersom de har dammportar och grejer. Men det kostar att vi inte har de här... Är det den här som är där? Ett betongfundament framför dig är ett sorts stöd. En axel som har det stora vattenhjulet. Lyssnas noga så kanske jag hör hammaren stumt. Ja, jag vet inte, jag är inte kvar på... det årtalet. 30 meter nedströms slaggvar. Ja. Ja. Ja, men det här nice. Ja, jag antar att det här är det betongfundamentet. Betong har man inte byggt med i tusentals år. Är det någon som har byggt upp en smedja? Oj! Riktigt trädig upp. Det var nice. Så är det varning här då. Varning, rör ej smeden, klämrisk. Do not touch the battery, smitt. Kolla här, nu blir det infart i vattenrännan, men den är inte heller igång. Kanske man måste ladda batteriet för att få igång den.
Eller kan man ladda batteriet med den? Oj, här var det jätteblött. Det ska inte gå. Här kommer vatten. Oj, vad är det för grej som är där borta då? Vet ni vad det där är till för? Det vill jag kommentera också. Och där kommer det jättemycket vatten. Oj, det fanns en skylt. Vi ska gå och titta vad det står på skylt. Ja, ni får läsa själva. Pausa videon om det är värt för långsamt. Otroligt. Ja, jag säger det. Det var ju någon klump där. Ja, otroligt fränt i alla fall. Jag vill börja med huset där. Och sen bron där. Det är otroligt fint här. Chemtrails. Ja, lite längre bort här så var det en kvarn tydligen. Eller de kallar det för kvarn. Det ser mer ut som en kraftstation nu för tiden. Det var väl kvarnen då kanske? Kan det ha varit en kvarn som har stått här förut? Nej, det är ju Högsjö. Ja, Högsjö. Det är inte vad jag brukar det. Nej. Hela där är ju också en sån här jättegrej. Oj. Det är liksom inga små maskiner de har. Titta! Oj, det är sådär här. Ser ut som tankare. Tankare. Mm. Var det där inte ännu större antal? Nej. Och här borta var det också någonting. Men det här också? Det här är inte privat alltså. Det här... Jag vet inte om det här ingår, men här verkar det finnas någonting. Det verkar som man kan bila åt det här hållet också. Vi har ju gått rakt i neon. Det är en massa jordbruksverktyg också. Jävligt förbruk. Oj, det är stort. Ja. En karta över området. Vart stannar vi? Tavlans plats är ju... Där är tavlans plats. Ja. Vi gick ju över. Ja. Vi, gick ju... vi är där det står P. Eller där. Våran bil är ju där. Titta där. Där är den. Så finns det ett P här precis. Det fanns ju en skulpturpark där uppe. Mm. Ja, vi har inte visat allt så att ni får gärna åka och titta här. Ja, jag tyckte det var fint här. Ja. Alltså, kolla här vad mycket. Mm. Ja. Ja. Jag vet inte. Om vi hittar något mer roligt att filma så klipper vi in det före den här scenen. Mm. Men annars så tackar vi för den här bloggen. Vloggen. Ja. Kloggen. Och så ses vi nästa gång. Ja. Hej då!